Så, ska vi se. D-kolon. LGOP2. Vi har inte kört i så jättelång tid idag heller. Alltså 10... 3 timmar har vi kört. Play. Så, då är vi här. Vi fick 2 nya prylar. Den här och den här. Den här kan antagligen göra oss osynliga. Två månader. Vad är det för något här? Missiler. Smyger fram och kolla. Ost. Green cheese. I decided I didn't need any weapons of violence. Okay. These were the slaves that the Leather Goddess recently captured from Planet X. If we released them, we would have a legion of allies at our disposal. Our mission is to save the planet Earth from the dastardly clutches of your jailers. Head at once to the plain beyond the landing field. We will attempt to stow away aboard one of the ships. When we emerge from the palace, if we are pursued, version, okay. You can count on us. Good luck, and we shall soon entwine arm and eye talk back on planet 10. In gratitude for this rescue, we place ourselves at your disposal. Okej. We place ourselves at your disposal. Då kan vi nog gå upp. Är det något här ute? Oh. Lubanna. Sound the alarm. Shut up and pass me some more rum, kind. Okej, det här såg vi genom teleskopet. Det här stället såg vi genom teleskopet. Här har vi Xena. Okej, vi hälsar. How do you do? Big Zarman. Vi heter alltså Zarman i efternamn. Det är första gången vi ser efternamnet, tror jag. Seek Zarman. Your name is nothing to me, human. I never remember men by their names. I remember them for other things. How do you do? Big Garmin. Okay.
tror inte vi får. Jo. Earthman wants to play. Shall I see if he's up for the occasion? Okay. Enough. The Earthling might provide a few hours of pleasure. Put it in the dungeon until we get back from conquering Earth. Let's go over the attack plan one more time. Okej, okay, de slängde in oss i fängelsehålan. Gosh, Dick. That was really dumb going in there without activating the invisibility shield first. Good thing we stayed behind so we didn't get caught too. We'll get you free in a jiffy. Okej, okay, då ska vi nog jag tror att spelet vill att det ska använda invisibility shield. Något säger mig det. Stopp. 2. Record. Tar vi den. Då är vi osynliga. Förhoppningsvis. Bara bort. Finns det något mer vi kan göra här då? Bara genom här? Nej. Så vi har ju den här också. Den där record-grejen. Self-recording record eller något sånt. Så den här kan vi spela in ljud med. Det kanske finns fler ställen vi kan gå till. I overheard several conversations. Jag såg inte ens Janne med oljan i mitten där förrän du nämnde det nu. Spelar någon roll att vi liksom... Access code? Vi kanske ska skriva ner något nu, vi får se. Eller så. Past the security defense on the flagship. Det är inte säkert att man behöver skriva. Ja, han får sitta där och olja in skinkbitarna. What was that? No, Cinder. I didn't hear it.
Jag tror jag vet vad vi ska göra. Vi ska spela upp den här skivan. Den här har spelat in det på skivan nu. Vi ska spela upp den i radiostationen, tror jag. Så att alla, så att vi övertygar, annars tror inte generalen på oss. Annars tror de inte på oss. Det kommer vara något sånt. Nu har vi hört detta. Så, nu kan vi nog gå. Då tror jag vi är klara. Vi gör vi så här. Nu kör vi 3. Record. 3. Tror jag vi kan gå ut. Osten. Är det här vi går ut kanske? Fast det kan inte ta oss härifrån. Vad är det här? Ja, det är det här. Var vi här borta? Det var där vi var. Released prisoners made a show which caused the guards to take chase. Nu kan vi flyga. Using the knowledge I had won from eavesdropping on the leather goddesses, I easily defeated the ship's security apparatus. Städskrubben. Okej, okay, så vi såg någon som kom genom fönstret. Leather goddesses had entered the flagship. Forget about the escaped prisoners. Leather goddesses. Ska vi bara stå här och vara tysta kanske? Eller göra oss osynliga kanske? Det är inte jätteologiskt att vi ska köra den här. Nej. Okej, vi ska vara tysta. Okay, girls, take your stations. Let's get this armada into outer space. Okej, tysta. Vi ska vara tysta. Okej. Vi ska se om det här triggar. Vi ska nog bara vänta här. As the ship blasted off. Då far vi.
Takeoff successful, Melcinda. Balfurra. Good work, Balfurra. Piloting is your second best talent. Ivana, navigational report. Your second best talent. Krona. 3,7 kronors. We are around that absurdly huge moon of theirs. Earth is finally in our grasp. I can hardly wait to see that pompous general's face when he finds out we've come to invade, not to defend his pathetic little planet. It will be wonderful to expect our private hell. Så vi börjar närma oss jorden. I don't want to downplay the pleasurable aspects of this conquest, but remember what else it brings us. With Earth under our thumb, we will be the unchallenged masters of the cosmos. Masters of the cosmos. Millions of rich resources will make our armies invincible. Those peace lovers from Planet X won't be able to stand in our way. Ooh, I love limitless power. Prepare for atmospheric entry. Dags för landning. Ingen dum idé, vi tar 4 nu. Might as well go out and see the fireworks. Oh, nu har vi landat mitt i stan. Kan vi klättra ner här? Okej. Mother Goddesses, I am General Wedgefellow. We welcome your assistance in repelling these traitors, showing our government how ill-prepared it is for such contingency. You're not a moment too soon. The monster has returned, and his army probably aren't far behind. No, you got it wrong. Oh, David. Earth comes alone and in peace. It's the Weather Goddesses who plan to invade the Earth. Första gången vi ser oss själva i helbild. Okej, här ska vi nog bara springa. En stridsvagn. I had to do something. De har landat mitt på Diller Dance istället också. Vi ska väl till radiostationen, va? ...50% chans att vi ska till radiostationen. Ja, jag tänkte också på det. Musiken var fin. Så, tar vi bort den här. Så tar vi våran lilla låt här. Den ser inte jätteologiskt. The self-recording record had recorded the evil plans of the leather goddesses. Spelar vi. The
The unscheduled landing of that Planet X ship on Earth has given us our opening. That military moron on Earth gave us landing coordinates and has agreed to drop all defensive postures. What pathetic suckers. Our fleet will depart for Earth, and by this time tomorrow, we will have a billion more love slaves. You've got to see it! Somebody came running out there with a radio, and the mob instantly turned on the Leather Goddesses. They were routed and fled back to Phobos, abandoning most of their spaceships. Their invasion fleet is crippled! Vi stod emot rymdinvasionen. Det känns... Här har vi gänget. Nicky. Zeta, I am hopeful that the full reception accorded to you by some of my fellow Earthlings shall not bully your people's future relations with my planet. Ah! Crash, eller? Ja, vi loadar. Det känns som att det är GG här annars, men vi ska se. Bilden är med. I fix cars. Fyra play. Vi kan lägga en save ännu närmare där sen. Vänta. Ja, det blev en GG-krasch där tror jag. Frågan är om vi får se något mer. Det känns som att det är slutet där liksom. Nice landing ball for us. I can't wait to see the Earthlings' faces when they realize they've been duped. Ah, here they come now. Hit the dirt, girls, and have your last supply. The Earth will be ours. Precis. Bra blandning mellan... En bra blandning av humor och skinkbitar. Had to do something. Ah, inte dit. Så, och så gör vi... Så, och så tar vi... Ett... Record. The unscheduled landing of that. You've got to see it! The invasion fleet is crippled. Yay! Tjena Green Reason, spelet känns fantastiskt. Ja, det är GG. Jag tror inte vi kommer längre än så. Varför kraschar den där? Den... Vi kanske inte får se några eftertexter eller någonting, men det känns som att det är GG där. Vi ska se. Nummer ett. Play.
unscheduled landing of that Planet X ship on Earth has given us our opening. That military moron on Earth gave us... You've got to see it! Kan det vara musiken som... Jag trycker inte. Kan det vara musiken som kraschar dig? Jag kan stänga av musiken i värsta fall också, tror jag. The existence of humans such as yourself demonstrates that even a race as primitive as yours can produce individuals of worth and wisdom. I shall report back to my council that the people of Earth, with time, shall become a fine addition to the galactic family. And thanks to your unplanned visit to Earth, we will never again need to wonder as we gaze at the stars whether mankind is alone in the cosmos. But Bart, your spaceship is sitting in a wrecked heap back on Phobos. How will you get home? Hur kommer han hem? Did I hear that someone is looking for a spaceship? Buddy, have I got a cream puff for you. I can tell you're a fellow with eyes. De landade i hans... Power everything. Hans bilförsäljarställe. This price I'm giving it away, but I've always had a soft spot for aliens. Lydia, Zeke, I'm exceedingly proud of you. When everyone else was losing their heads, you two kept your wits about you and acted with reason and humanity. Thanks, Professor, but... Today represents the dawn of a bold new age, and we are the witnesses standing at its portal. I foresee a golden future, when man and pulsating inconvenience shall stride side by side into the cosmos together. Yeah, great, but now... Oh, of course. Young ones want to be alone. Just goes to show what a silly old man I'm getting to be. Forgetting all about the pleasures of youth. Even now, on the brink of this brand new adventure, we're still humans. Men and women, with the same needs, hopes, and desires that men and women have harbored since we first climbed down from the trees. The professor would have gone on forever. Oh, Lydia. I thought we'd never be alone. Zoomar vi ut. Och zoomar ut. På hela planeten. Vad gör de här? Again, and from now on, no more midnight stars. We will come again. Vi får väl se. Finns det en uppföljare? Finns det en uppföljare till detta? GG. Där fick vi riktiga GG. Skönt. Mycket skönt. Det var ju fantastiskt det här spelet. Det här var riktigt fint. Det kom aldrig en uppföljare. Okej.
Ja, ah, där har vi hela gänget. De som har skapat spelet, va? Alla deras huvuden och ansikten. Eller inte alla kanske, men flera utav dem. Jajamän, du kommer rakt in i GG-fanskap. That's all for now. Try playing again as one of the other characters. Click when ready to exit to doze. Så är man sugen så kan man spela det här spelet igen med... Nu spelade vi som Zeke. Man kan spela som Lydia. Eller som Bart på rymdvarelsen. Och få en annan spelupplevelse. Då hoppar vi ut i dos. Det känner vi oss redo för. Grymt. Vi klarade ett dos-spel. Vi klarade ett spel och det var helt... Det var riktigt spelbart det här spelet. Vad gör vi då? Då gör vi så här. Vi bara se så vi kan växla över här. Ja, det var mysigt. Det var mysigt det här spelet faktiskt. Det var inte så... Titeln... Ja. Tittade man på titeln snabbt så kunde man ju... Då kunde man gissa att det kunde vara ett väldigt suspekt spel, men... Det här var riktigt fint var det. En fin känsla i det, fin musik. Snyggt spel. Vad har vi nu? Vi ska... Bara få över den andra bilden här, ska vi se, strax. Så. Och så måste vi titta. Den är med, bra. För en gångs skull är display capture med. Oops. Vi börjar med att kolla kartan. Vi har klarat ett spel på DOS, så att vi tar bort plus 4. Och skriver istället... Då har vi lite marginal där upp. Upp till plus 5 i alla fall. Den här kan vi lägga bort. Just det. Nej, det gör vi inte alls. Den kan vara... Så. Första spelet blir man ju faktiskt lite sugen på att spela också. Så, men då har vi klarat ett spel. Det innebär att vi ska kolla vad som händer härnäst. Och det gör vi genom en liten raffle. Så den som vill vara med och påverka vilket som blir nästa plattform och vilket som blir nästa spel kan skriva utropstecken raffle. Utropstecken raffle. Kolla så att Shopbot ger er ett svar där bara så att ni kommer med i raffeln. Vinnaren av raffeln kan ju först och främst som vanligt byta plats på två plattformar. Eller flytta plus ett från en kö till en annan. Och när vi har gjort det så ska vi slumpa fram fem spel på den plattformen som är framför oss. Just nu är det DOS om ingen flyttar bort den. Och raffelvinnaren väljer ett utav de fem spelen som vi ska spela. Då har vi väl några med i raffeln. Vi hoppar över till denna vin. Ska vi se. Atari är inte med.
Amiga och C64 är med. Display caption där nere kan vi stänga. Så. Så vi får se. Atari är kanske någon plattform vi på något sätt lägger till nästa säsong. Om det kan vara vettigt att lägga till den. MSX har vi med. Just det, den har vi med. Fast det är en kombination av MSX och MSX2. Ja, man kan ju... Precis, det finns ju andra plattformar också som man kan lägga till. Så. Vi rullar. Ja, det är väl en Atari joystick där kanske. Vi kollar vem som vinner raffeln. Slumpgeneratorn är riggad som vanligt. Vinnaren är Svartmagiken. Vinnaren är Svartmagiken. Han vann väl förra, tror jag. Då kollar vi kartan. Kolla kartan. Ja, vi kan ha den musiken. Så först och främst, nu får du chansen att byta plats på två plattformar. Antingen framför oss eller bakom oss. Eller flytta plus ett från en kö till en annan. Eller så är man nöjd med hur det ser ut. Och sen ska vi kolla vilket som blir nästa spel. Och just nu är det DOS som är vår plattform. Den plattformen som är bakom oss är Dreamcast. Ska vi se. Neo Geo. Blir det så vi byter plats på DOS och Neo Geo? Är det det som är tanken där? DOS och Neo Geo. Japp, då gör vi så. Ska vi se, då byter vi plats på... Här borta har vi Neo Geo. Så, och ska vi flytta siffrorna också. Flytta med plus trean. Vi fixar den lite. Plus ett. Så. Nästa plattform är Neo Geo. Den, vi får se, den kan vara lite halvklurig att få igång. Så vi får se om vi lyckas. Vi har även möjligheten att gå in i ett svamphus här nere. Och trigga igång en bonusplattform. Så att det kan vi också göra om vi inte får igång Neo Geo-spelet idag. Så vi har lite möjligheter. Men... Plattformen är Neo Geo. Vi ska få fram fem spel på den plattformen nu då. Tjenare Felle. Välkommen. Nu ska jag bara titta. Har vi Neo Geo i listan? Eller är det en speciallista? Nej, den är med i listan. Den är med i listan. Då hoppar vi hit. Vi laddar Neo Geo. Det måste vara här nere. Den har vi inte. Det här blir premiär. Vi har inte kört Neo Geo. Vi har kört MAME Arcad. Men inte Neo Geo. Vi kan konstatera att den här har 148 spel i listan.
Jag har noll koll på Neo Geo. Jag har ganska noll koll på Neo Geo. Men det är väl ganska många arkadaktiga spel. Om man kan beskriva dem så. Vi rullar. Fem spel. Så att man kan välja ett utav dem. Jag tror att det är mycket, precis, det kan vara fighting. Fördelen med de här spelen är kanske att vi har oändligt med continues, vi kan mata in credits. De fem spelen är... Fem spelen är Minasan no Okegasama Desu Desu Dai Sugoroku Taikai Captain Tomadei Samurai Showdown Samurai Spirits inom parentes Ninja Combat och Aero Fighters 2 Sonic Wings 2. Känns som att det kan vara fightingspel, sidescrollande fighters och flygspel. Vi kollar. Bara få fram bara YouTube-klipp här så att ni kan kika på detta. Se, kom igen. Vi ska strax få lite bild och ljud. Vi har ingen, eller finns det liksom oändligt med continuous så kan vi mata in det. Det enda vi har sagt är att vi ska hålla koll på hur många credits som vi matar in. Alltså hur mycket hade det kostat oss att spela det på riktigt om vi hade matat in pengar. Kan man använda oändligt med continuous så gör vi det. Vi gjorde ju så på det här motorcykelspelet på arkad till exempel. Så nu börjar vi närma oss. Nu kollar vi. Kollar vi på första. Det första känns lite halvskumt där. Minasan. Vad i helskotta. Minasan och Gasama Desu. Det måste vara den här. So, what's up next? Let's see. It'll be amazing. Yeah. Wow. Oh, wow. Oh god, that... No, get away! 5, which means that we can cut to 6. Lite halvt ospelbart, va? And Domus asks if it has better control. But now we're playing with blue time, apparently. Okay. Wait up. Jag vet inte om det kanske är spelbart detta. Lite oklart. Ja, visst. Det kanske går att spela. Är det liksom player 1, player 2 kanske? Vinna en match i något konstigt spel. Vad det nu är för något. Ja, vi kollar nästa. Det kanske är spelbart. Captain Tomadei.
Arcade long play, ska vi se. Captain, vad är detta för något? Captain Tomaday. Ja, ah, nästan. Ja, lite dominoaktigt såg det ut som det där första minnesan. Vad är kapten Tomaday? Ja, ah, det är en tomat. Tomaday. Toma... Tomato. Tomaday. Vi kollar. Bananer. Ja, det ser ju skumt ut där, men ja. Hoppa fram lite. Det är någon slags shoot'em up på något sätt. Ja, okej. Okay. Någon skum shoot'em up liknande sak. Det ser spelbart ut. Vi kollar nästa. Samurai Showdown. Showdown heter det, inte show. Show, så. Samurai Showdown, Neo Geo. Street Fighter liknande. Ser ut när man hoppar, när de kommer in i en fight. Ja, fighting med vapen och grejer. Hoppa fram lite, bara för att se. Ser spelbart ut, vi kollar nästa. Ninja Combat. Ninja Combat. Är det sidskrollande beat'em up kanske? Let's go Joe! Okay, hur ser det ut? Lite oväntat att man skjuter. Okej, hoppa fram lite. Tornados. Det finns nog lite olika gubbar då.
Ser spelbart ut. Hoppa fram lite. Ytterligare en gubbe. En snubbe som springer runt med en raket. Vi kollar nästa. Ändå bra variation på spelen här tycker jag. Aerofighters. Aerofighters 2. Där. Vad är detta? Stopp. Fighters. Undrar om man har spelat något sånt spel på någon arkad någon gång. Aerofighters. Okej, vi hoppar fram bara så vi kommer in i spelet. Reklam. En shooter. Rätt snyggt ut. Det är säkert spelbart. Ja, okej, du har kanske spelat det fanns då. Jag hoppar fram lite, bara för att se. Söttiga bossar. Fram lite. Ja, det är klart, har man oändliga continuous så kan man ju ta sig framåt förhoppningsvis. Ja, så det står mellan de här fem. Det första, jag vet inte. Det första kanske inte är ospelbart. Alltså, det ser ju inte... Jag vet inte. Man kan ju säkert... Ja. Det är lite halvt spelbart, kanske. Okej, 3, 4, 5, which means that we can cut to 6 without worrying. Domus asks if it has better controls. Det är det, vi vet ju inte vad det är för spel. Yeah, vad är det för... this plays a lot better, it's a lot smoother if nothing else. A game about cross-dressing Mahjong. Choice was about... We're playing with time... Så om det här väljs så får vi försöka få igång det och se om vi kan lära oss det, om det nu skulle väljas. Men det står mellan detta. Kapten, ta med dig. Samurai Showdown. Ninja Combat. Och Aerofighters. Jag tycker ändå alla de här, bortsett från första, så ser alla riktigt snygga ut. Alltså alla ser, eller ja, alla ser ju liksom spelbara ut. Och jag tror rent svårighetsmässigt, så eftersom vi antagligen kan mata in mynt, så tror jag att svårighetsmässigt är nog inget, något problem kanske. Så tänker jag nu. Det första är en liten joker. Vi vet ju inte hur spelar man Mahjong liksom. Eller vad det nu är för någonting. Kapten Tomaday ser också ut att vara shooter-aktigt, eller shoot-em-up-aktigt ut.
lite pusselaktigt nästan, men jag vet inte. Eller cute map är ett bra namn. Jag ser ut att hacka lite på just den här, det här YouTube-klippet, men det kanske går fint när man får igång det. Street Fighter, liknande. Okej, det lutar åt Tom och Day. Det här är beat 'em up. Det här är Aero Fighters. Vi får se om man får mata in credits eller inte. En morot. Morotsliknande fiende. Ser ju spelbart ut. Okej, vi kör på Captain Tomaday. Känns mest udda bortsett från crossdressing Mahjong. All right, vi testar. Vi kollar om det här är spelbart. Captain Tomaday, vi skriver ner detta. Klarade, ska se. Tomaday. Sen kan det som sagt vara lite klurigt att få igång detta nu, men vi ska testa. Vi kan göra så. Undrar om inte jag har spelat något Aero Wings-spel någon gång. Kan det verkligen stämma? Kanske.
se om vi kan mixtra igång det. Se, kapten. Så heter det Captain Tom. Får jag se. Stoppa den. Ah. Här är ju frågan. Jag har bild. Jag har bild. Jag har ljud. Det ser bra ut. Ah. Måste jag bara mixtra? Det måste vara mixtra. Mm. Vi måste hitta hur vi... Jag ska bara se så vi kan styra lite också. Hur vet jag vilka kontroller jag har nu då? Options. Här. Jag ser.
stänga den så länge. Jag ska se om vi kan få över lite bild på något sätt. Den här kan vi stänga. Frågan är vilken vi ska... Börjar likna något. Börjar likna något. Ska bara fixa. Så får vi se om den ska vara... Då ska jag strax växla över till spelet så att vi får lite rörlig bild också. Vad heter det nu då? Det heter Captain. Tom Day, Toma Day. Ladda lite. Ja, börjar likna något. Nästa problem är att jag ska hitta kontrollerna bara. Men bra, då vet vi att det går att få igång i alla fall. Det är ett steg på vägen. Det här är spel nummer 51. Och det här spelet finns inte med på Twitch. Det heter något annat. Så det finns inte någon Captain Toma Day-kategori på Twitch. Det skriver retro bara. Så. Retro. Men då ska vi lista ut kontrollerna här då. Kan man få, nu ska vi se, med risk för att krascha så ska vi... P-pausa, okej, men bra. F3 resetta spelet. Tab kanske.
Ska vi se. Input. Det är frågan om det finns. Det är frågan om det finns någon annan, något annat smidigt sätt att köra det på. Vi testar där. Frågan är vilka som är. Hur är de andra kontrollerna mappade här nu? Okej, där har vi i alla fall första, andra, okej. Första, andra. Vad har vi mer för knappar? Vi hoppar ut där. Så kontroll allt. Vad fanns det mer för... A, B, C, D. Men är det bara A och B man använder? Är det kanske bara A och B man använder? Nej, formation change. Då måste vi hitta C-knappen också. Men control alt. Frågan är vilken som är nästa knapp. Vi måste fixa kontrollerna lite till, men... Vilken är tredje knappen? Precis, kontroll alt delete kan vara bra. Alla samtidigt också. Thank you.
Paus. Space, det måste vara space. Det är space. Det måste vara space. Vi ska testa en sak till då. Control Alt Space. Så. Jag tror att den här versionen är helt okej. Är det den här? Så jag ska bara få igång kontrollen här. Så kontroll. Z. Nej, inte Z. Kontroll. Alt. Space, troligtvis. Och så. Pilarna. Är pilar. Nu ska vi se om detta räcker. Pausknappen på P i och för sig. Vänta. När vi ändå håller på. Pausknapp kan vara bra att ha. Det sätter vi. Där. Så, nu blir det spännande. Okej, den är inte med. Kontrollen är inte med. Jag tror inte att vi kan nog inte få till kontrollen på något smidigt sätt. Jag tror vi hade samma grej i när vi körde arkad och körde motorcykelspelet. Då fick jag köra med keyboarden. Ja, spelet ser riktigt jäkla fint ut. Vi kommer liksom så här långt, men... Finns det någon inställning i... Nej. Okej, nu tar den ingen input alls, eller? Vänta.
om vi startar om spelet. Vänta, vad i? Vänta, vad kan? Ja, just det. Precis, om det krånglar så skippar vi det, men jag tror inte att det ska krångla. Jag tror att det ska nog kunna få igång det här. Med lite mixrande. Kom igen. Så vi strax får igång det. Det som är lurigt är att få igång det så här mitt i streamen. Nu ska vi se, funkar kontrollerna nu? Nej. Okej, vi kan inte få med oss kontrollen in i emulatorn. Det, då krävs det någon mix, något mixrande, och det gör jag inte under streamen här. Bort med kontrollen. Fanns AES i valet? Vi kan kolla. Tror inte det. Ja, nu funkar kontrollerna i alla fall. Eller nu funkar keyboarden. Se om den hoppar igång. Det är svettiga kontroller. Ja, vi får köra den. Kom igen. Vad sa vi nu? Ett var en inst... Fast det funkar inte nu, eller? 5, 6, 7, 8, insert coin. 5 kanske. Jo, där har vi. Bra, okej. Okay. Så vi kan mata in en credit. Men då är frågan, hur ska man tänka här med... Med... Om vi F3-ar, vad händer då? Ja, då resetar den. Bra. Om det är okej att mata in oändligt med credits under spelets gång, eller hur man ska tänka här. Jag tror ju att vi får lov att göra det. Kontrollerna kommer bli svettiga. Det här kommer ta på fingrarna att spela med keyboard. Ska vi testa? Thank you.
Det kommer bli svett att köra med keyboard. Ja, jag tror det. Jag tror att det blir smidigast att vi räknar det på det sättet. Okej, men det här funkar ändå. Vi ska resetta en gång till. Vi ska göra en sak till. Fixa en sak i Streamlabs. Funkar inte. Bara se om det går att få igång en credit-räknare. Undrar om man bara tar add på det? Nej. Okej, det är bara credit plus som jag skriver på den. Hur snabb är Shoffbot på det? Ja, vi testar. Eh...
flyttar... att jag är redan trött i högerhanden nu av att styra på det sättet. Det så. Vi måste ha det så här istället. Space ändrar formation i alla fall. Så Shoffbot är inte riktigt med där. Tänkte öka upp den till 10 där nu. Jag kanske kan skriva plus 2 i och för sig eller något sånt. Så. Ändå riktigt mysigt spel.
en från sidan tar mig varje gång. Nej, det gick inte att mata in 5 åt gången då, okej. Credit plus. Femton ska vi upp i. Paus. 15 credit ska vi upp i. Det blir dyrt det här om det är en 5 för varje credit. Skumma fiender. Ah, så kör jag in i den från sidan istället. Klant. Okej, man kommer in lite i kontrollerna i alla fall. Nu, det känns inte lika jobbigt här nu. Det var bara en vanlig sak, tror jag. Det är en vanlig sak. One, two, three.
Jag undrar om det finns flera spel i den här Captain Tom Day-serien. Eller om det bara är ett spel. Lite snygg bakgrund här. Showtime. Glass. Oh, nu blev det en bebis. Au. Faser har den. Thank you.
Så jag har 20 credits nu. Så. Då har vi nästa. Vatten. Delfiner. Kom igen, kom in i matchen. Det blir lurigt med hitboxen nu när vi är två stycken. Ner, där måste du se upp för. One, two, three, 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 one, two, three,
tycker ändå man får lite känsla för hitboxarna och så. Ja, det finns säkert sådana input-räknare. Det finns det säkert. Vi kör in 5 till. 25 ska vi upp nu. Så. Jag blir lite... För jag styr med höger knapp. Alltså piltangenterna på tangentbordet styr jag med höger hand. Med vänster hand så spammar jag hög... Alltså man trycker på kontroll och allt för att slå med armarna. Kontroll för vänster arm, allt för höger arm. Så att jag spammar med pekfingret på alt-tangenten och spammar med ringfingret på kontrolltangenten. Att ringfingret blir helt... Ja, man blir trött i ringfingret. Prova vi. Jag är inte van vid att spamma med det fingret. Men det funkar. Tomat, eller nej, tomat är morot. Vad är det här för bana? Då får jag massor av bonusar. Nu kastar vi bananer. Vad är vi för något? Vi är någon snubbe som kastar bananer. Hoppas vi får med oss bananerna in i nästa. Skumbana. Stage 5. No U-turn. Flygande kaktusar. Au. Oh, svettiga fiender. Lite kaos. Mm.
Det är mycket skit att dodga. Här är det mycket skit på skärmen. Det är det att jag hinner knappt ta några grejer. För så fort jag ser grejerna och vill ta dem så kommer det en massa skit som jag måste skjuta. Och då studsar grejerna iväg. Så jag ser pillerna men jag kan inte gå mot pillerna. Jesus. Jag ska fylla på med kredit snart. Det var 5 credits. Hur ska det här gå till? Hur ska det här gå till? Här slukar credits alltså.
Precis, vi ska bara klubba här, men jag måste ju rensa på kanterna annars. Det blir kaos, så. Jaha, man skulle få ner, man skulle skjuta på rätt block bakom. They won back peace of the earth. Ah, okej. Daily returned and the memory of war had gone. But we must not forget. Jag tror att det är... Vi får se, jag tror att det är GG. Thank you for playing. Thank you for your playing. Thank you for your playing. Ber. Precis, tackar för ditt spelande. Okej, vi får räkna bort de här, eller ja, i och för sig, vi matade in de här extra kreditarna här. 35 credits. Fast egentligen, det tog ju 29 credits kan man säga. Eller, nej, 35, 26 credits. 26 credits kostade det oss att ta oss igenom detta. Så 26 credits, 130 spänn om det hade varit 5 kronor vi slängde in, va? Det är inte så farligt ändå. Grymt. Ja, det var ju spelbart, vi klarade det. Det tog en timme eller någonting, va? Jag tror att vid 14-tiden drog vi igång detta, eller strax efter 14. Det var lite mysigt detta. Lite halvkrångel att få igång det, men det... Ja, det funkar. Kan man stå där bara? Hur länge kan han stå där innan han dör? Nu måste han väl ändå dö. Ja, där. Intressant om han hade, om man kunde stå kvar på startpositionen bara. Då gör vi så här. Ska vi se om vi kan hoppa över detta. Kom igen. Det gick ju ändå över förväntan det där, måste jag säga. Vi hoppar över dit. Så. Vad innebär det då? Vi står framför Neo Geo. Vi klarade ett spel, så vi börjar med att ta bort plus ett räknaren där. Så. Neo Geo har ett spel kvar. Nu klarade vi ett spel till här då.
Och det innebär att vi ska kolla vad som händer härnäst. Så den som vill vara med och påverka kan skriva utropstecken raffle för att vara med i en liten raffle. Vinnaren kan som vanligt byta plats på två plattformar på kartan. Eller flytta plus ett från en spelkö till en annan. Och när vi vet vilken plattform som är framför oss, just nu är det Neo Geo om ingen flyttar bort den. Så ska vi slumpa fram fem spel på den plattformen och raffle-vinnaren väljer ett utav de fem. Och vi kan ju göra så här. Skriver ner att vi har klarat Captain Tomaday. Så ska vi strax köra en raffle. Jag måste kolla också, hoppas inte. Vi hoppar över till raffle-byn. Display caption är död igen. Display caption, den mår ju inte bra. Den är med, men inte display caption. Jag startar om OBS.